Ja, under året som har gått så har vi tagit fram massor av miljonärer. En av dem var Carolina som var här den 8 januari och drömde om att köpa en villa tillsammans med sin sambo. Just då hade de inte råd för hon var mammaledig och han studerade. Men så stannade hjulet på 1 miljon och allt förändrades. Dagen vi letade efter lotter var ju inte det lättaste att hitta dem. För det var ju slutsålt på de flesta ställen. Sånt typ var hittade vi ju 2 sen. Så... ja, när det var bara jag och en till var och spelade där så kan jag ju säga att du knäppte de tummarna hårt. Innan vi vann 1 miljon så tittade vi mycket på hus och så. Men vi hade problemet där att vi fick ju inte lånelöfte. Men när vi vann miljonen kom den ju väl till pass. Nu är ju husköpet igång och vi kommer flytta in den 15 januari. Det är ju precis lagom bra innan vi ska få vår nästa lilla bebis. 5 februari. Aha. Ja, som av en ren tillfällighet så står jag här med Carolina också. Och vi är lite nervösa, kul att du är här. Och året har väl varit väldigt speciellt kan jag tänka mig. Ja, det har det verkligen. Ja. Och så som sagt, det är nästan som man vill fråga, vad kommer först nu? Kommer en till bebis eller flyttar ni in i huset? Huset först, givetvis. Huset, det är fortfarande 15 januari? Ja. Och bebisen kommer? 15 februari. Ja, så det blir mycket på en gång kan jag tänka mig. Ja, det blev ju det. Ja. Men hela familjen är här? Det är bara min sambo då. Sambon är här, ja. Så den lille fick vara hemma. Ja, hon är hemma hos mormor. Ja. Och ni firar förlovningsdag idag? Ja. 5-årsjubileum. Vart har vi nu? Där. Den lyckliga. Ja. Där uppe, halloj! Jag har bara sett dig på film. Stort grattis där också. Och grattis, så kul att du kunde komma. Ja. Verkligen roligt. Tack.